Läge. Albeck väljer att inte ta det. Risky. Salomonsson trampar väl på bollen. Vad blåser domaren? Vad blåser domaren? En lite försiktig rörelse. Ja, väldigt, väldigt vag rörelse. Uppenbarligen har han gjort det. Jag tyckte han småpekar lite lätt på inspark. Men väldigt försiktigt lyfter Nyberg handen och säger straff. Ja, du. Det undrar jag hur mycket det var där egentligen. Det är ju Raja Lax och tacklar. Samtidigt som Emil Samuelsson trampar på bollen. Frågan är hur mycket det är tacklingen eller trampet på bollen som gör att Emil Salomonsson faller i den där situationen. Ja, du. Det sista han gjorde i Borås var att trycka in straffspark. Det blev 1-1. Här kommer Emil Salomonsson. Och på samma sätt, i samma hörn, gör han 1-0 i minut 10. Våran profil ikväll, publiken sjöng en ramsa om Emil Salomonsson inför matchen. Nu levererar han. Jag tycker det tyder på väldigt starkt självförtroende.